Legender talar om de olympiska ringarna som vartannat år trollbinder världen. De har nu hamnat i händerna på den mest otippade personen någonsin. Men vad ska jag göra med de här? Ringarna måste tillbaka till flaggan. Annars är spelen i fara. Du har Sundins klubba. Och Magdas gevär. Och Elofsons skidor. Sveriges heder vilar på dina axlar. Vi måste vända om! Nej! Jo! Nej! Hoppas att vi inte blir upptäckta. Spelen kan börja! Berättelsen om de olympiska ringarna. Bara i Sveriges Television. Hacka pellen Suomen pojka. Ja, kom då.